Mitt namn är Rickard Sörman. Tidepartierna avser nu att införa så kallade visitationszoner, eller säkerhetszoner som man nu vill kalla det, för att det svenska samhället lättare ska få stopp på den skenande brottsligheten. När så är motiverat ska tillfälliga zoner få upprättas där polisen ska kunna kroppsvisitera individer och undersöka bilar, även om direkta brottsmisstankar ej föreligger. Diskrimineringsombudsmannen Lars Arrhenius, han säger nu att han är orolig. Han är orolig för att detta ska leda till att polisen undersöker människor på grund av deras etnicitet. I Dagens Nyheter säger Lars Arenius jag citerar. Vår uppfattning är att man inte ska genomföra det här förslaget. Det är oacceptabla risker för diskriminering att polisen väljer ut människor utan att det är sakligt motiverat. Slut citat. Och det är kanske ungefär vad man förväntar sig att en diskrimineringsombudsman ska säga. Problemet är bara att han har fel i det här fallet. Det är nämligen inte bara vilken svensk som helst som ägnar sig åt gängkriminalitet i Sverige. Det är inte äldre damer med ursprung i Norden som säljer knark och som allt oftare skjuter sina konkurrenter. Det är unga män med ursprung i Mellanöstern eller Afrika som gör det. Blir det då verkligen osakligt av polisen att i en säkerhetszon vilja stoppa just unga män med ursprung i Mellanöstern eller Afrika snarare än andra unga män eller kanske snarare än äldre damer med ursprung i Norden? I lagförslaget talas det om riskprofiler. Polisen vet ungefär hur gängkriminella brukar se ut vad de har för bilar och kläder och hur de rör sig och agerar i det offentliga rummet. Och visst, det räcker säkert för polisen. Men naturligtvis ingår det i den verkliga riskprofilen att de personer som polisen kommer att intressera sig för också är unga män med viss invandrarbakgrund. Det finns svenskar i gängkriminaliteten, men de är inte många. Så om det är diskriminering att i en säkerhetszon stoppa just invandrarungdomar snarare än svenska ungdomar, ja, då är det väl lika mycket diskriminering att stoppa män snarare än kvinnor? Eller att stoppa unga män snarare än äldre kvinnor? Om någonting framstår som osakligt här är det faktiskt diskrimineringsombudsmannens kritik. Lars Arrhenius verkar leva kvar i det här förödande tankesättet enligt vilket vi svenskar aldrig får tala klarspråk om vilka det är som står för gängkriminaliteten. Tack.